För like, du bannar bara banorna du inte tycker om. Like, det är sant. Man borde bara såhär, vem, det är såhär, oh, nej, det är inte värsta grejen. Men det kanske är såhär mental victory för några. Vad fan, jag vann honom på stensax. Nu vinner jag honom in real life också. 51%. Ja, han kör Inkling, han kör inte Pyramid. Ja, det är en liten run back va? Jag har inte sett hans Inkling på såhär 100 år. Inte jag heller. Jag tror han körde där, och han gör 52 tillbaka. Alltså, vem är det som säger att de här karaktärerna inte gör någon damage? Alltså Squirtle, så här, hans standardkombo som han får på alla karaktärer i hela spelet gör så här 60, 51 eller vad fan det var. Det är så här väldigt bra. Mm, han är en kombokaraktär. Ja, men så här, nej, men man tänker inte på honom, man tänker på så här kombokaraktär, då tänker man på Mario. Han gör också mycket damage. Bro. Ja, men det är det som är grejen. Alltså, så här, det är det, de är en kombokaraktär, de ska göra damage. Så, vad är det du försöker säga? Nej, jag försöker säga att det är så här, han, ja, jag vet inte. Eller hur, jag vet inte heller vad du försöker säga. Jo, han fick den där Jrose, the dare dare up there. Det funkar så jäkla bra mot folk som swatdodgar och neutral täckar alltså. Ja, om man neutral täcker så är det så här free. Ja, det är jättefri. Men det är jättekul att göra det mot folk som spotdodgar. Jag älskar att göra det med CF. Där och sen de spotdodge där. Jag har aldrig sett dig göra det. Jag gör det hela tiden. Alltså lite. My Ulfie är kinda slaying. Oh, fair, fair. Och nu, byt bara till Chokis. Gå Chokis. Kom igen nu, Chokis. Så säger man inte. Han är jättechock. Det där var en jättefin wave bounce, by the way. Kom igen, lite IV range. Ah, seg DI. Ibland är man inte beredd på sånt. Ja. Oh, jävlar, vilken reed. Han visste att han skulle hoppa och bara gjorde bra uppe. Så downer. Och han är duktig på det också. Oh wow, den dödade faktiskt. Han var ju fan wow, för Inklings recovery är svår för de kan stala så länge. Ja. Så det där var väldigt duktigt av att han bara visste att det hade funkat. Jakob playing clean alltså. Ja, Jakob kör bra idag alltså. Ah, men Jönköping kör också bra. Ja. För att, jag vet inte ifall han fortfarande spelar Inkling, men såhär, ja. Assuming it doesn't, så kör han faktiskt väldigt bra. Ja. Mm. Oh, försiktigt. Owie! Så det var kind of slay. Den där Darren ser man fan aldrig, alltså. Det är såhär, sämsta Darren i spelet. Nej, absolut inte. Den är väldigt dålig. Den är inte sämsta där i spelet. Okej, vilken är sämre? Nej. Inte ens nära. Det är så långt ifrån att vara sant att det inte är, att det är skit. Men han har ju gjort en comeback här. Han lever. Ja, han fick ju spiken som verkligen så här, gjorde det evil igen. Oh, that's not true. Eller that's not safe. Nu är det ju... Nu är det lite scary, men... Nu är det Jog som leder. Oh, that's dangerous. Oj, oh. Oj. Uppe, ja. Och sen, där! Oh. Oj. Han är död. Nej. Ja, han diär det. Ivy är ganska tung, jag guess. Oj, en grab så... Dör. Där, ja. Ja. Bra spacing. Det är så svårt att ta Inklings... Oh, this is some scary shit. Oh my god. Nice. Ja, nu har han speech på sig. Åh, han! Ja, det är obviously. Ja, det här är svårt. Nej, nu är throw up air true. Ja, exakt. Fan, nej! Ah, I don't know about that. Oh my god. Nu tror vi, ja. Och sen F-tilt. Ah, D-tilt. Ah. Yo, what? Duktigt. Invincibiliteten bara försvann. Den var slut. Ja. Yeah. It was over. It was very over. Och jäklar, Whiny tog ett game av I Refuse. Vad nice. Jaha, jag såg inte ens det. Vad bra. Duktig. Duktig grabb. Men det var lite insane, det var väldigt close. Ja, de båda fick så här där så hade leads. Ja. Liksom. Det var väldigt close. Vem var det jag mötte? Jag mötte Bambi va? Nej, jag mötte någon annan först. Jag kommer inte ihåg. Så
ser du vid inventen här? Oj, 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 oj. Ja, han vann. Pusha. Oh my god, sen Bejo, kan du gå härifrån? Får se om det blir lika close den här gången. Han kör dock den absolut fulaste i sin färgen. Alltså, vad fan är det? Jag tyckte det var okej, det är samma stor. Nej, men alltså, han har på sig en sån här jäkla safety vest. Vad är det här för något? Jag tycker det är lite så här camp. Lite camp? Ja, det är camp. Vad betyder det? Alltså, gud snälla, jag orkar inte. Vet du inte vad camp betyder? Han är en camper. Det är någonting som är så här typ dåligt, fast så här, det är ändå bra. Aha, okej, ja. Jag tycker bara att det är dåligt, men okej. Okay. Det är dåligt så att det blir bra. Typ om såhär... Någon... Ja, whatever. Det var... Ja. Okej, i alla fall, det är game. Jrose har en väldigt stark ledning just nu. Jag vet inte riktigt vad som händer med jag såg en upper. Ja. Då dör man oftast. Om man blir träffad av den och Ivy, då dör man oftast. Ja. Och nu, actually, bara jag säger liksom, för... Ja, det blir det väldigt svåra, det är väldigt svårt för Inkling, för att de dödar ju så... unreliably. Liksom, antingen måste de få en confirm med upper-grejen. Eller en så här raw roller. Eller en raw roller, eller så dödar de hur sent som helst. Så en lead mot Inkling är oftast ganska stor oavsett så här. That was insane! Det var den andra hitten, så en lead hit. Undrar hur smarta Peter Main känner när de byter till Zard och det första de gör är att dasha up smash. Jag tycker det känner mig jättesmart. Fan. Inte för att det är så här dumt. Jag menar, det är bra. Det är väldigt bra. Den är frame 6, den är så här basically safe. Så här. Ja. Väldigt bra move. Jag älskar här down- han är så duktig på de här down smashesen faktiskt. Men han bara stod och gjorde den. Jag vet, men det är bra. Det var för smart. Den är väldigt svår att punisha. Och se om han kan göra comeback här. Han lyckades ju typ kinda göra en... Det var ju så här gamet innan. Ja, gamet innan var ju exakt så här. Och det var jätteclose. Men nu... Ja, vi får se. Ja. Okay. Jävlar att den lingrade. Ja, den... Åh, det här är inga hopp... Ja, up throw gör ingenting nu. Yeah. Okej. Okay. Jo. Nej, oh my inte god, samma. Inte neutral gear på mannen. Eller neutral tech, det är segt när man råkar göra det. Jag måste på toa faktiskt. I'm sorry. Du bara namnger det till hela tiden. Okej, hi Sanbeyo. I hate you. I mean, I love you. Okej.
Det var lite skönt i för sig att du bara sköter, han bara carrier oss, vi bara säger saker. Ja. Hörs jag högt nu? Jag hör mig själv skithögt. Ja, men det tyder på att det är live, tror jag. Ja, bra. Då är det tjejen, Andre. Fan, vill du? Har du kört din första, eller? Ja. Nice. Round 2 med andra ord. Ja. I alla fall, Stig och Rage har vi här. Stig vann nyss mot Metal Heady, Jigglypuff-spelaren.